Du luktar gott. Kanske att jag inte är en uteliggare. Inte jag heller. Jo, det är. Nej, jag är en uteliggare. Alltså, jag fattar inte. Jag är jättesnäll till värsta ängen. Och ändå hamnar jag liksom i uteliggarhelvetet. Är det snällt att slatta på H&M? H&M är en dålig butik. JLK är bättre. Vet du, jag köpte en svart och gul lampetröja där förut. Gillar du svart och gul lampetröja? Ja, det är skitsnitt. Då kommer du älska den där. Lugna dig, blond bulbäna. Jag fixar det. Jag är inte blond. Vem bryr sig? Men jag tänkte, hallå! Min kan bli smart uteliggare, annars är jag ingen här. Man ska få till att få bort den. Dörren! Nej, nej! Vi kommer dö! Vi kommer alla dö! Hallå, min smart uteliggare. Ställ er upp. Det här är bara en geting gjord av lera. Den hänger i en tråd. Och det här är en trappa! Vi är fria! Vänta på vadå? Jag tror att du är en obetydlig uteliggare. Och jag är en jättesnäll ängel. Tycker jag. Att jag får gå först. Nej, hallå! Vänta! Åh, oh, nej! Att ni två ska vara så bråkiga hela tiden. Oj. Här är min jävla... Nej! Åh, oh, vart där jag? Jag bänder på stämningen. Du kan inte sjunga. Jag kan dansa. Du försöker inte ens. Okej. Alltså. Gud! Välkomna. Enligt mina beräkningar är det här otroligt glasruta. Ja, det var som fan. Ni kanske känner igen den här. Va? Oh. Geting. Hej, getingen. Ah, nej, nu är det lilla kompis. Är vi kompisar? Nej. Du kanske också vill prova. Nej! Och jag är brunare. Ja, brännskada. Nej! Ha! Jag har din... Nej, vad gör du? Jag måste ha den där. Det är min kraft som kräver. Du kan inte vara gud. Eftersom att ingen är gud tycker jag att du kan skicka tillbaka. Jo. Ja, det kan jag göra. Ja. Men då måste jag ha det. Nej. Ja, håll i er i varandra. Mm. Förbered dig. Aj. Vad tyst det blev. Nej, jag åker också ner till jorden. Så. Alltså! Jag kom ju ingen vart. Alltså trapporna istället. Alltså gud vad varmt det blev när jag kom. Jag vill stil! High fashion alltså! Vart är alla? Det är helt öde här. Jag är gud. Men uteliggaren och fjortisen blev alldeles för jobbiga uppe i himlen. Så jag skickade ner dem till jorden igen. Åh, människa! Uteliggare! Ew, cool!
bak i klippet. Tja, tja, bloggen! Alltså, jag har typ bytt stil. Och, ja, det är så här hårdrockig stil. Och liksom, jag har typ funderat på att jag ska få här liksom typ lyssna så här på typ Kiss, Alice Cooper, AC/DC. Och, nu kör vi! I wanna rock and roll all night and party every day. Oh! Var det där? Och det kommer, puss puss! Hallå, det rörde ju sen typ någonting. Det är någonting här! Med denna plastlergeting, med min smarta hjärna, med min uteliggarenhet, skall jag en dag härska över jorden, himlen och helvetet! Jag tycker att uteliggare och Johan ska ska till helvetet. Nej, jag kommer inte att jag är ljud och jag bestämmer bara att de ska. Nej, för jag bestämmer att de ska till himlen! Nej! De ska ta ursäkta, ursäkta! Enligt min IQ-befriade hjärna ska jag, eftersom jag är mer värd än den där, så ska jag hamna i himlen och den där i helvete. Nej! Jag vill inte hamna där! Nej, jag vill få den kategorin! Då blir jag efter dem! Den där gossen. Nej! Pengar har inget värde i mitt liv längre. Mina pengar! Det är mina pengar! Vem är du?
Du stinker. Nej. Oj, fail. Oj, fail. Oj, fail. Nu är min plan i verket med denna låtsasgeting. Kan jag en gång bli Gud? Yes, nu är Gud. Oj, ah, ja, det går bra. Hej. Jag är fortfarande Gud. Och uteliggande fjortisarna blev alldeles... Oj, fail.